Läxa och diktamen vecka 25. Det finns 4 årstider. Det finns 4 årstider. 1, 2, 3, 4. Vinter, vår, sommar, höst. I november, december och januari är det vinter. I november, december och januari är det vinter. I februari, mars och april är det vår. I februari, mars och april är det vår. I maj, juni och juli är det sommar. I maj, juni och juli är det sommar. I augusti, september och oktober är det höst. I augusti, september och oktober är det höst. Ett år har 12 månader. Ett år har 12 månader. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 månader. Januari, februari, mars, april, maj, juni, juli, augusti, september, oktober, november, december.